oerhört förföriskt skulle jag vilja säga. Det kan det, ja. Och naturligtvis, just för Annikas skull vill jag säga det. Man kan tro att man är bättre än man är och det hela blir sundligt. Vad var det jag såg där nu? Jo, jag ska naturligtvis, jag ser mig runt. Jag ser människor, individer som har alla naturligtvis ett personligt utseende. Varför inte börja med the one and only Henrik Schyffert, va? Aj, han har en 25-årings kropp, men det ser lite russigt ut med det där uppsvällda gubbansiktet till. Nåväl, där kom den, ja. Och nej, vi ska titta vidare. Och du, vad han... Jag kommer aldrig ihåg vad den där käken heter. Men vi ska se. Där har vi näsan, eller Soran som han heter. Du får mig att tänka på någonting. Just det, jag måste beställa städhjälp den här veckan. Men du, Soran, du ser lite lång ut idag. Gör du inte? Står du på din studentmöss eller? Oj, en kund som har tagit studenten. I think not. Ja. Nåväl, Annika Lantz, tillbaka från radio till tv och tillbaka till radio igen. Grattis, kanske säger lite om ditt utseende. Jag sa det förr, men jag säger det igen, för det var ett riktigt roligt skämt. Nåväl, vem har vi här om inte Sissla Kyl, en underbar, vacker kvinna i... ja, jag tycker hon är faktiskt... jag skulle vilja säga, det är Sveriges roligaste kvinna för 30 år sedan. Hon är ju nu här, och jag kan tänka ibland så här, hon still going strong, har jag någonting som hon inte har? Ja, just det, mens. Sen skulle jag vilja säga alla ting. Nej, men tyst. Nu hör jag, det är någon som andas här, va? Det är Johan Reborg, herregud. Han andas ju högre än en förtidspensionerad alkoholist med förslappat gomsegel. Då tänker ni, man kan operera den gommen. Nej, jag tycker man ska stanna hela andningsprocessen istället. Ja, nu så kanske Hjält, Ulveson och Skog tänker, herregud, har jag glömt er? Ja, men det är nog inte den enda som har gjort. Men sen måste vi också vara lite snälla här. Björn Gustafsson ska vi inte vara elak mot när han sitter här med Schyfferts avföring på sin tunga. Utan vi måste ändå vara vänliga. Precis, så har du vuxit upp efter 10 år, grattis. Som någon igen så du kan göra den här programledarrollen som vanligt. Tack! Och det sista, okej. Okay. Tack för att jag tror.